Robby, vem är det som är hemma där då? Pappa. Hämta pappa då. Han är på toa. Yes. Jag håller i tummarna. Ja, det är bra. Jag ringer ifrån Bingolotto i Göteborg. Det här är Lotta Engberg, ja. Jag heter Fredrik Ralstrand och du har lovat att ta med mina följare bakom kulisserna här på Bingolotto. Alltså det är mycket historia som finns i de här väggarna kan man säga. Eller hur? Och Bingolotto fyller ju 30, det är inte klokt ju. Det måste ju vara det program som har gått längst av alla TV4s program, tror jag. Ja, säkert. Till och med slår fångarna på fortet om man pratar säsonger. Ja. Men är det roligare att leda Bingolotto än köra gala? Ja. Är det? Ja. Ja. Det är det faktiskt. Därför att Kär och Galen var ju också roligt att leda. Men där var det liksom mer uppstyrt. Så här ska det, måste det vara. Sen var det ju inspelat så att man kunde liksom klippa i det. Mm. Du gillar live? Jag är ju live som grund liksom. Sen det som är mest fantastiskt med Bingolotto, det är ju kontakten med den livslevande publiken hemma. Vi ska alldeles snart dra iväg och kolla, men för den som är nyfiken på mer av Lottas TV-liv så ska du lyssna på TV-fabriken med Lotta Engberg som vi spelade in förra året. Någonting tror jag det var. Ja, kan det. Finns ett sånt avsnitt att lyssna på. Men vi drar iväg va? Vi gör det. Ja, kom igen. Och var börjar vi någonstans? Vi börjar här. Det här är Blåhallen som vi kallar det. Egentligen ganska likt uppe som det är uppe i Stockholm i stadshus. Det ekar lika mycket kan man säga. Här kommer publiken in som vi har saknat då i 1,5 år. Nu är de lite tillbaka. Man knallar in. På vägen när man då har kommit så får man då lite fika. Man får sitta och vänta tills det är färdigrepeterat. Är det bra fika Lotta tycker du eller? Det är jättebra fika. Ska vi titta in i köket? Ja, det är egentligen kärnan. Så det här man kan få lite macka på något vis. Även hittar vi då här hittar vi också godis. Du vet såna här små godispåsar. Men du, vad står på din rider egentligen? Det står faktiskt absolut ingenting, men alla här vet att jag älskar saltlakis så att det brukar stå. Vi kan kolla min loge. Ja, nu går vi ut i studion. Snäckan så att man hör allting. Fantastisk kille. Det är han som är den enda som får liksom se mig som mest avklädd. För det måste han när han ska sätta för. Här repar han nu. Paul Palett. Med sina kameror sen. Sitter då Sofia. Hon är skritta. Hon håller ordning på alla tider. Och det är fruktansvärt viktigt när man gör live-tv. Men jag kan säga att hon sitter på min plats. Du vet att du sitter på min plats. Ja, här har vi kvällens spel, jubileumsjulet. Stora finalspelet. En jättebra videoskärm där vi kan visa saker. Det här kan jag visa, det kan vara intressant att veta. När vi repeterar så ser det ut så här då. Sen, innan programmet, då kommer ju Lotteriinspektionen hit och laddar spelen så. Efter det får ingen vara i studion. Det här är ett spel som är... Det är liksom... Det är full gång. Och då som ni ser så är det låst. Man kommer inte åt det. Nej. Och här brukar det se
Stefan och jag står, är vi med båda två, då står jag där. Och spelar den här. Som gått runt studion. Här är Stefan som min loge. Är det liksom de finaste logerna ni har? Nej, den är ju nästan minst så, men det är närmast till studion och närmast till sminket. Ja, det är tajt här. Och i den här logen så finns det jättegod lakrits. Manuskort, det är sånt som det skriver jag hemma på vardagarna. Det är Stefan också. Det sätts ihop ett körschema och allt och sådär. Och sen sitter vi och försöker forma programmet. Men nu när du har varit borta, du har ju varit på Kreta. Mm. Har du suttit där och skrivit då? Mm. Är det så? Jag ljög. Jaha. Jag satt inte, jag låg i solstolen. Åh! Oh. Smink! Tjena! Hej! Här är Malena. Som gör mig vacker varje... Alltså jag kliver in och är 58 och ett halvt. Och kliver ut 2 timmar senare och ser ut som, tycker jag själv, som jag är 40. 18. 18. Här är vi loge då. Och nu kan vi ju vara tätt igen. För folk är vaccinerade och allt och sådär. Mm. Jag tänkte bara, kan vi inte göra så att vi... Vi går upp till kontrollrummet. För alltså det som vi har tittat på nu, det är liksom... Där det sker på ett sätt. Mm. Men det är egentligen alltså, själva hjärnan på programmet. Den är faktiskt en trappa upp. Här är jag aldrig under programmets gång. Men däremot så är vi här då. Du är här? Ja, där var jag. Jätteglad. Ja. Det blev nog en Volvo. Ja. Hade du spelat Bingolotto om du inte hade varit programledare för det? Jag tror nog jag hade spelat alltså typ uppesittare, de här storkvällarna. Mer, det tror jag nog. Du och soldoktorn. Ja. Knack, knack. Hej. Hej. Här sköts musik. Alltså, de sitter och mixar. Ljudhjältarna. Ljudhjältarna kan man verkligen lugnt säga. Och dessutom har de en bank av inspelningar, så när guldruschen kommer, då kommer det en låt och det kan finnas... Ja, där kommer den. Har ni en knapp för varje där? Ja, det är ju den här början och sen går den över då när du drar i spaken. Mm. Kommer den. Mm. Men det sköter du på en dator alltså? Ja. Alltihopa. Sen när det är färdigt så kommer den här. Nu, det var ju ljudet då. Nu går vi vidare. Och då hamnar vi till det som är bilden. För allt ska ju sitta ihop och synka. De är ju helt sammankopplade. Tja, här är våran producent. Hej. Ja. Tjena. Det är faktiskt, bara för att vi återknyter då. Det är han som sköter själva. En stor röd knapp också. Ja, det är så jag inte ska missa det. Men du får reda på att nu är telefonen är framme. Ja, det får jag. Eller så här, om det händer något som inte kommer fram, då får jag reda på det. Annars får du bara att det är klart. Men är det där en så stor röd knapp? För det är liksom programmets kärna lite också. Att det ringer, ja. Erik är ju den som är egentligen chefen, bestämmer. Han har övergripande ansvaret. Och han
stackars människa har mig i örat precis hela tiden. Allt jag säger, vare sig det går ut i tv. Eller bara till någon annan. Eller bara till. Så hör jag allt. Ja. Ja, så är det faktiskt. Och om till exempel inte kommer fram en telefon här, så man tappar den, det kan ju hända något. Mm. Så måste han ju meddela mig, så då pratar han med mig en liten stackare. Är du bra på simultan jobba med det liksom? Få instruktioner och prata. Det får nästan du svara på, för du har jobbat med mer programledare än... Ja. Ja, men det är alltså grejen är att jag ser att liksom, Något händer, alltså du kan ta in information och processa den liksom snabbt. Det var du tvungen att säga bara för att han filmar. Ja, men sen är det, jag kan inte alla de här bitarna, men här sitter bildproducent. Väldigt aktiv under programmet, säger vilka kameror som ska bildmixas in, så den bildmixer. Här sitter lite vår tävlingsledare, eller vad det är. Han drar igång jackpottar och hit och dit, men allt kontrollerat av Lotteriinspektionen. Ja, du ser. Vad gör du egentligen? Du bara sitter och häckar. Exponera och färgsätta kameran. Men får jag bara säga en sak om hela det här gänget, och det säger alla gästartister. Många av de som jobbar på Bingolotto jobbar också med Lotto Plus Vär. Och alla artister som kommer ner och besöker, vare sig Bingolotto eller Lotto Plus Vär, pratar just om den goda stämningen, att alla känner sig så vansinnigt välkomna och att det är så ödmjukt, enkelt, trevligt liksom. Mm. Det är det. Hur ska jag förklara? Men ligger en sladd fel så kanske det är någons jobb att flytta på den. Men det kan lika gärna jag göra. Mm. Gör du det då? Självklart. Absolut. Alla hjälps åt. Vi pratar om de här 30 åren liksom, och det finns ju... Nu kör vi liksom lite nostalgilådor och sånt där och tar fram gamla spel. Och... Ska du gå med in i förrådet? Ja, här är Valle. Här inne är då kontoret. Nu kikar. Och här produceras mängder som ett program. Det är Postkodlotteriet, det är Bingolotto, det är Lotta på Liseberg, det är Bachelor. Det är det, när leder du Bachelor? Nej, det är ju inte jag kan säga. Men hur mycket redaktionellt jobbar du då, skulle du säga? Ja, det, jag jobbar... Vad säger du, Valle? Nej, men... Mycket för att vara programledare. Ja. Men det är bara för att jag inte kan släppa kontrollen. Men du, Loket, det sägs att han kom typ så här 5 minuter innan sändning. Mm. När är du här? Nej, jag är här från 1. Men sen jobbar vi ju flera dagar på vardagarna innan. Så med att stuva om och greja och tänka till. Och... Men jag menar, Loket kan bara säga, han är ju Bingolott. Ja. Det måste nästan vara så att programmet formades efter honom. Nej, men hela den produktionen gjordes ju faktiskt med tanke på att det var han som var programledare, studiomannen. Och producenten var samma person och sitter framför Loket. Vad hette han nu igen? Han heter Lars-Sverre Andersson. Just det. Så absolut gjorde man programmet utifrån vem Loket var och hur han funkar. Mm. Så var det. Här har vi till exempel något som heter Handslaget. Men precis, för här är alltså gammal rekvisita, ja, från alla år. Ja, här har du en del av spelparken. Mm. Det händer ju att vi gräver fram. Men gud, den här kommer jag ihåg från när jag var liten. Du. Ja, du ser. Okej, här är ju gamla lådor. Lila lådor. Mm. Ja. Vi skulle göra ett spel som heter Pumpen, eller vi hade gjort ett spel som heter Pumpen och med bensindunkar. Så tyckte jag, ska vi inte fylla på en bil istället? Så åkte vi ut till Volvo som då var sponsorer. Och de bara klöv en bil så här. Och lät oss göra då det spelet med den bilen. Det var ganska coolt. Det funkar inte riktigt idag. Idag funkar inte så. Nej. Det gjorde det då. Här är ballongspelet. Det här känner inte jag igen. Kan man slå så hårt som möjligt? Ja, du trycker till den. Kolla där. Ja, kolla. Bremsen. Det var elaken, det var Rickard. Det här. Ja, just det. När jag började 2008 som programledare, då hittade de direkt på ett spel som heter Lottas kupor. Och så skulle jag stå framför de här, typ i brösthöjd. Inte det emot? Nej. Eller hur? Det jag kan tycka, det finns några sådana här spel som är
att det kommer en vattenhink. Och det kan, om jag har suttit 2 timmar i sminket så ska inte jag riskera. Det står där. Det är den där, ja. Ja. Nej, men det var ju Lasse Kronér, eller hur? Ja, och han var flintskallig. Men du, bingobära. Bingobära? Ja, var är han? Var är han? Ja, du. Det här är liksom Lille Plutt. Det här är spel. Men här har du ju rekvisita och rekord. Ja. Där har du Lotta på Liseberg. Kom, vi måste leta efter bingobära. Här gör vi uppesittare. Kolla. Julkulor. Ja, du vet inte vad han är. Nej, där har du något spel, kolla. Det är nog Lasse, tror jag. Här har du Annie Lööf, Centerpartiet, Isabella Lövin, Miljöpartiet. Här är nog partiledarutfrågning. Men alltså, har Bingo Bingo Lotto... Berra! Är han liksom på rehab? Han bara vilar sig till det. Här har du julklappar. Men var är Bingo Berra? Han är borta. Bingo Berra, borta. Var är han? Han är borta. Ja, rymt eller så sitter han i min loge och väntar nu. Men det fanns en bingolotta också. Jaha. Får jag berätta en liten sån egen anekdot? Jag undrar om du var med på det mötet. Det kanske du var. När jag fick frågan om att leda Bingolotto, då gick det på lördagar, gjorde det. Och så hade det stått i tidningen innan någon hade frågat mig, så hade det stått i tidningen att jag var på gång som programledare. Och så kom vi dit och jag visste redan då att jag var uppbokad ett år framöver på lördagar, så att jag spelar ju och sjöng. Så jag visste att jag måste tacka nej. Men innan frågan då kom så sa jag att jajamän, det kan jag tänka mig om ni byter namn på det. Kallar det för Bingolotta. Och då satt alla den här. Ungefär som jag skulle säga en sån sak. Och så sa jag då att nej, tyvärr jag kan inte, för jag jobbar på lördag. Jag är tyvärr uppbokad. Så, nej, men det gör inget, för vi ska köra på söndag. Mm, då blev det sån. Mm. Ja, det är jag jätteglad för, kan jag säga. Och varför var ledig på helgen? Nej, men det här är världens bästa jobb. Ja. Men Bingolotta, det är ju lite konstigt att man inte har anammat det och tagit upp Bingolotta igen. Eller är de helt omoderna som maskottar? Är de döda som figurer, skulle du säga? Det är svårt att säga. Jag tror inte de kommer tillbaka. Det känns inte så. Det var ju Lasse som inte ville ha dem. Mm. Han jobbade bort dem, kan man säga. Mm. Sen har ingen jobbat in dem. Vi hittar dem. Det är så det. Lasse har bränt honom. Men du, stort tack Lotta. Tack själv. Fantastiskt, och vilken historia som sagt. Och vi säger grattis till Bingolotto som alltså fyller 30 år. Men du, hur länge tror du att programmet kommer leva kvar? Handen på hjärtat. Ja, men alltså, vad skulle kunna få det att sluta? Kan jag nästan känna sådär. Det är bara goda saker. Det är goda saker till föreningarna och klubbarna som får gang. Man kan bli en vinnare, det är spänning, det är live, det är musik. Fast programmet har ju varit nedläggningshotat många gånger. Har det? Ja, det har det väl. Det har inte alltid varit en storhetstid här. Nej, det har det väl kanske inte. Men så är det ju. Ta dansmusik, det är lite samma där. Det liksom har varit höga berg och djupa dalar. Ja. Djupa hand, allting klara av. Men vi får hoppas att det här snarare blir en succéshot. Så kan jag. Där är den. Du var bra att du för, känner jag. Gud, vad bra. Stort tack, Lotta Ingberg. Tack. Jättevälkomna till Göteborg. Ny lördag, ny Bingolotto med stora chanser som vanligt.